Jag står ombord på Lagoon 400 S2. Båten byggdes 2014 men sjösattes först 2016. Innan dess stod hon på varvet i Frankrike hos Lagoon. Båten har haft en ägare som först hade den en sommar i Sverige och sedan dess har även seglat ner till Kanarierna och även här i Medelhavet. Det vi kommer göra nu är att vi kommer ta en titt på utsidan av båten till att börja med. Vi kommer sedan även gå in i båten och ta oss en titt på insidan. Den här båten är utrustad med en ägarhytt och två gästkabiner. Hon har även den här tunga utrustningen såsom AC, watermaker och generator. Men även värmare. Och det är ju att båten passar alldeles utmärkt både för Medelhavet, där jag befinner mig nu, men också våra svenska vatten. Ni finner den fulla specen på vår hemsida. Jag gör så att jag kommer lägga en länk i kommentarsfältet som går direkt till annonsen. Och som vanligt, har ni några frågor, tveka inte på att höra av er direkt till mig på jakob@yachtsail.se. Vi börjar bakifrån. Kliver ombord. Ser direkt den väl tilltagna sittbrunnen. Plats för stora sällskap. Bakåt här ser ni väl tilltagen gång bakom soffan. Kommer upp på en lounge. Här finner ni landström, AC och även värman. Värman går även givetvis på motorn. Dusch, badbrygga. Stege. Jollen som här hissas upp med dävertar manuellt. Rör oss upp mot styrplatsen. Gott om plats, enkelt att röra sig på. Finner vi direkt en väl tilltagen skepparbänk för två personer. Ser också att här har Lagoon lyckats få till det så man har god sikt. Även åt sidan, kan få böja sig lite men ser man hela vägen. Och bakåt. På den här båten så har ägaren valt att sätta in ett litet hårdare material i sprayhuden. Vilket gör att man får mycket bättre sikt. Som ni ser så är allt draget hit av Lagoon. Vilket gör att man enkelt kan segla båten själv. Men det är givetvis trevligare att göra det tillsammans. Plotter. Båten är utrustad med radar och AIS. Autopilot ser vi. Logg och vind. Det är multifunktionsdisplayer så givetvis kan ni anpassa dem till så som ni vill ha det. Alla vinscharna är elektriska och manöverpanelerna sitter så man når dem med fötterna. Vi rör oss framåt. Fortfarande väldigt breda däck, det är mycket enkelt att röra sig. Kommer fram hit. Det här kan ju utrustas som skepparkabin men han har valt att ha det som förråd. Men jag finner lite extra stolar. Code Zero ligger här. Allt möjligt som man kan tänkas behöva. Framför den har vi även sitt plats. Berömda katamaran-nätet. Ankerspelet som Lagoon har valt att sätta ovanpå däck. Pinnen in framifrån. Precis som på andra sidan. Jag har inte valt att göra en skepparkabin utan här alltså förråd. Som ni ser får man plats med väldigt mycket prylar. Och givetvis ytterligare en sittplats. Och så ser ni bommen som sitter i en väldigt behaglig höjd. Det är inga problem att beslå segel eller öppna och stänga laserbägen. Ser även grabbräcken här hela vägen vilket gör att man har gott att hålla i sig. Det är plus att däcket är så pass brett gör att man aldrig egentligen känner sig oroad även om det går mycket sjö. På taket har han även valt att sätta 4 stycken solpaneler. Lite extra laddning.
där bak. Och här ser vi block och vinch för Code Zero. Och så var vi tillbaka där vi började. Börjar med en överblick av salongen. Vi oss in. Börjar med att gå ner i gästskrovet. Det så vill jag visa er. Här har vi en mikrovågsugn. Men även två stora förvaringsskåp. Vi rör oss ner i gästskrovet. Vi kommer att börja med den förliga kabinen. En rejäl korridor. Framåt här, en väldigt luftig, stor kabin. Här lägger man in iläggsskiva och även en kudde då, så får ni en stor bädd. Men när man inte använder den som bädd får man ju då mer utrymme. Gott om ljusinsläpp. Vi har ett fönster, ett bort fönster föröver. Sen ett stort fönster i sidan. En skylight då såklart. Eget badrum. Rejäl toalett. Gott om utrymme för att vara bara 40 fots katamaran. Där de gjort riktigt bra. Alla toaletter på den här båten är eltoaletter. Går upp här så vill jag visa. Här har de satt en stång. Tränga upp blöta kläder. Det är rätt smart. Handfat. Just akt över. Ordentlig koj. Här även med plats på sidan så man enkelt ska komma upp i bädden utan att behöva krypa allt för mycket. Öppningsportfönster akteröver, även i sidan. Det gör att man får god ventilation i den här hytten. Det är även givetvis en skylight även här. Andas in på den aktre toaletten som är något större än den främre. Alla badrummen då, både det främre och det aktre badrummet här, är så kallade bebåta badrum. Vilket betyder att ni tar duschhandtaget där och så duschar ni direkt på toaletten. Där har duschdraperiet där. Alla toaletterna är även utrustade med egna septiktankar. Vi rör oss upp i salongen igen. Möts då direkt av köket. Rejäl spis, tre lågor. Vi har ugn för både över- och undervärme. Tre diskhoar. Gott om förvaring. Tre lådor, enbart för förvaring. Och det stora skåpet här är kyl som även har ett frysfack. Lyfter vi blicken lite. Ser vi att lagonen även har fått till rejäla överskåp. Som på alla katamaraner. Och en stor anledning varför jag förespråkar dessa båtar även i Sverige. Mycket god utsikt. Full koll på vad som händer runt en även om man skulle tvinga sitta inne på grund av lite sämre väder. Navigationsplatsen. 12 volts panel. Här ser vi solcellsövervakning, värmepanelen och batteriövervakning. Även här finner vi plotter, multifunktionsinstrument, BOF. Vi ser även radio, kontrollpanel för AC och en fjärrkontroll för autopiloten. Vi rör oss ner i ägarskrovet. Här möts vi direkt av ett skrivbord. Det kan vara väldigt skönt om man ska vara ute längre att ha faktiskt en dedikerad arbetsplats. Vänder oss föröver. Ser vi badrummet. Dusch och toalett. Tillsammans. Väldigt luftigt badrum med mycket plats. Duschkabin föröver. Stort ljusinsläpp i sidan. Gott om
plats för benen vid toaletten. Förvaring under handfatet. En förvaring bakom dörren där. Och givetvis bakom speglarna. Vi gör oss akterut. Ännu mer plats här givetvis än i det andra skrovet. Rejäl bädd. Plats på sidan för att enkelt kunna ta sig upp. I andra akterhytten gott om ljusinsläpp och dubbla öppningsbara fönster. Här har de även valt att sätta in en TV från de där lata söndagsmorgnarna. Vi går framåt igen, för den här båten är ju utrustad med tvättmaskin och den hamnar här. Upp i salongen igen. Och det var interiören på Lagoon 400 S2. Så där, då har ni fått er en första titt på Lagoon 400 S2. Är det så att ni finner båten intressant, så förstår jag att ni vill ha mer information. Och det var därför jag tog chansen när jag var här nere och spelade in den här videon att också fota under alla durkarna, under alla bäddarna, så man ska få se en bra bild av skrovet och genomföringar. Jag har även gjort en varudeklaration och jag har fotat stuvutrymmen. Det finns hur mycket information som helst. Så är det så att ni känner att det här kan vara något för er, tveka inte. Hör av er till mig på jakob@yachtsail.se. Tack för att ni tittade. Ha det gott!